10. –250. Vänster 4 plus, överkrön 80. Vänster 3 minus i vägskäl, hinder inner. Krön 30, höger 3 plus 100. Vänster 4 minus, 150 överkrön. Vänster 4, 60. Höger 5 minus överkrön, 30. Vänster 3 minus 100. Krön i vänster 4, 50. Krön 60. Höger 3, halvlång 40. Och varning vänster 2 minus. Över krön, dik ute. Kommer vänster 2 minus. 80. Höger 3 över krön, hinder inner 100. Höger 3 minus över krön, smalt 180. Höger 2 plus. Vänster 3 plus 30. Krön i höger 5 minus 60, vänster 2 plus 100. Höger 5 minus 50. Krön 40 lyft, sen vänster 2 plus. Oh. 100. Höger 4 minus halvlång, nype 3, 80. Nype 3, vänster 3, 60. Höger 4 halvlång över krön, 150. Vänster 3 plus, lång 80. Höger 5 minus över krön, 50. Vänster 4, 50. Höger 4 plus 40. Varning vänster 4 över krön i höger 2. I höger 2 här. Vänster 2 plus halvlång 50. Höger 3 halvlång 50. Vänster 4 plus. Till höger 5 minus över krön i vänster 4 plus. Till höger 3 plus. Krön i vänster 4 halvlång över krön 30. Varning höger 2 minus. Kommer höger 2 minus. Vänster 4, 40. Höger 3 plus. Krön 60. Vänster 4, 40. Höger 4 plus över krön 40. Varningssten inner i vänster 3 halvlång. Höger 4. Vänster 4 plus över krön 20. Höger 3 minus 60. Vänster 4, 150. Vänster 4, halvlång 30, höger 4 plus 40. Vänster 4, halvlång 80. Höger 4 plus, halvlång 80. Krön 40, vänster 5, 120. Varning, vänster 5 är väl litet, krön höger 3 minus lång. Håll in. 40. Vänster 3 plus. Halvlång över krön 30. Vänster 3 plus 60. Krön vänster 3 plus 60. Mål i höger 3 minus 40. Krön 80.